Previously. Jag till att parkera här i Barcelona, så vi egentligen lyckats. Vi hade bokat på BSM, parkeringsnätverk i Barcelona, deras hemsida. Och när vi kommer och ska köra ner med bilen här, säger de att vår bokning inte gäller för den bilen vi har. Vi hade valt Turismo, det fanns bara en bil att välja mellan liksom. Men efter att ha ringt med deras service och på att prata och grejat, och det kom inte snubbe på en elskoter, typ 300 km, men sladdade in, så hjälpte han oss. Nu har vi egentligen fått ner bilen. Och vi står parkerade, vilket känns jävla gött. Nu är det väl bara att ta sig bort till hotellet. Kört banan? Ja, den är väldigt enkel. Det är ju bara, alltså typ som prestasport i Tibro, fast lite halare. Så det svåra är ju kurvorna, och inte ramla liksom. Det är typ barrkurvor så här, och så är det grusunderlag på små stigar och så. Så den är väldigt enkel. Inga A och B-spår, inga svårigheter. Någon typ stenbacke nedför lite, så att det går ju punka givetvis, men annars är det inga tekniska svårigheter förutom att krascha kurvorna. Det är en speciell bana, inte så mycket backar heller. Så. Det är väldigt punchig är den. Man liksom trycker på hårt ut i kurvorna och så bromsar in i nästa och så trycker på igen. Så att det kommer bli tufft tror jag.
fram till race day här i Gava. Klockan är 1:30 ungefär och jag startar 5:20, så att en stund kvar. Igår så testkörde jag banan, då var den inte alls uppkörd som den är idag. Liknar Borlänge Tour ganska mycket, fast enklare. Väldigt slippery underlag, alltså typ vi börjar med att man kör en park fram och tillbaka i så här kurvor där de liksom bara har satt upp. Ja, de har bara gjort banan typ för några dagar sedan liksom. Så när banan är torr, lite stenig och rotig, men annars är den riktigt snabb känns det som. Det ska bli kul, det ska bli en riktigt kul bana att racea på, och jag var där och kollade lite på damerna idag och den har blivit lite uppkörd så att det är gött. Det har blivit lite så här vallar i kurvorna och sådär, så den borde inte vara riktigt lika hal som den var igår, men vi får se. Vi startar ju samtidigt som U23, alltså Elite U23 Junior. Så att det kan bli hetsigt. Jag tror jag har koll på startloopen. Jag ska åka upp och kolla sen när masterklasserna kör också, så att jag är riktigt hundra på det. Vi har fått ett lagningskort. Gött. Denna gången var det inga problem. Ingen licens krävdes. Det var bara att fylla i sitt namn. Så fick man ett. Så jag vet inte vad man sysslar med i Candeleda. Men här verkar vara ordning och reda på grejerna i alla fall. Jag försöker ladda upp här nu och käka någon lunch. Det verkar fortfarande som att han, den där Joffre Kullell, är med. Så han lär väl dominera om inte jag tar han. Det är det jag ska försöka med. Vi ser det går helt enkelt. Jag har ju ingen koll på motståndet och det fanns inga startlister uppe. Och det går inte att se vart man är sidad på sin nummerlapp, i och med att man har samma nummerlapp i hela den här Supercup MTB. Så jag har 289 och han Joffre har typ 105. Väldigt dåligt PM om jag ska vara ärlig också. Står inte om man får provköra banan. Alltså det står inte när man ska vara där innan start och sånt. Nu vet jag att det brukar vara en kvart, men väldigt dålig info. Ingenting om när man hämtar upp nummerlappar, inget. Och det är dit förut, bara plocka upp skiten, så det gick bra. Behöver inte ens visa licensen, även fast det är en musikkategori 2-tävling. Här pro tip, där man ska sätta på nummerlappen. Tar man på tröjan, knäpper den på undersidan. Kan bara släppa på nummerlappen, spänna upp tröjan lite så att den blir samma som när man kör. Så blir den perfekt och man ska alltid ha 8 nålar. 8 nålar. Där och där. Så skiten sitter fast. Den här nummerlappen är gjord i tyg, så att den verkar vara riktigt bra. Det borde vi ta efter i Sverige med tygnummerlappar. Och inte så här stora papperslappar som flyger överallt. Glömde säga, men man ska givetvis ha nummerlappen på fickorna och inte ovanför. Det ser riktigt oproffsigt ut. På fickorna ska den vara 8 nålar. Ni inte håller med dock, lämna en kommentar nedan hur många nålar ni sätter på era nummerlappar. Det är alltid kul med en diskussion. Jag tycker att i alla fall 8 stycken är måste, även på mountainbike. Lite stil måste det vara. Sot. Det vet du vad rök det är inne. Fan, gå ut och röka.
Mike och Bernhard.